Hej och välkommen till Kungliga Djurgården och framförallt Rosendals lustpark. Här under de senaste månaderna pågår ett större parkrenoveringsprojekt där vi har tolkat Karl XIV Johan, Oscar I och Oscar IIs parkintentioner. Till vår hjälp har vi haft fotografier, ritningar och målningar. Bakom mig så ser ni drottning Josefinas blomsterfontän. Och vi har försökt att komma så nära som möjligt hur det såg ut på drottning Josefinas tid på just den här platsen. De blommorna som vi framförallt kunde urskilja ur de fotografier vi hade, det är blomstermajs, det är tagetes, det är fuchsia och till det verbenar. Sen har vi också tillåtelse att ta vad som fanns i handeln idag. Så att det är en mix av historiska blommor och moderna blommor. Det som man kan se i den här, det är ju en färgkombination som strider mot all färglära. Här ska inte blommorna gå ton i ton som man ser på många rabatter idag. Utan här ska det vara kontraster just för att visa varje enskild blommas styrka i förhållande till de andra blommorna. Det mest unika med just den här blomsterfontänen som vi har återskapat, det är att arbeta med höjden. Det här skapar ju såklart ett merarbete för många, men det ger också en stor volym. Och mig veterligt så är vi väldigt ensamma om just den här typen av blomsterfontänen. Här återskapar vi och jag tror att många med mig och mina medarbetare tycker det här är en helt fantastiskt tillskott till Rosendals lustpark. Vi står vid Porfyrurnan här bakom mig och det är en av de viktigaste platserna av Rosendal. Den står i norra delen av egendomen Rosendal som Karl Johan förvärvade 1817. Man kan säga att den står lite på kanten av egendomen, men det står faktiskt väldigt centralt i det landskapsrum som Karl Johan ville visa. Porfyrvasen, det är en väldigt intressant fokalpunkt på Rosendal. Inte nog med det, utan det är ett av de största föremålen som är tillverkade av porfyr i hela världen. Runt porfyrvasen så har vi precis nu i juni anlagt och invigt blomsterplanteringar. En väldigt fin inramning som ni ser här bakom med blomstergirlanger av murgröna och stamrosor. Och med en väldigt speciell typ av plantering som kallas tapetgrupp. De här tapetgrupperna de har vi återskapat efter förlager på foton från andra hälften av 1800-talet. Och så här fint har det inte varit på 100 år. En av de utmaningar som vi har haft i det här parkprojektet har varit att hantera just alla de här olika historiska lagerna som vi har här i lustparken. Ett kulturlager är ett avtryck som sin tid har gjort på ett område, till exempel då Rosendals lustpark. Och det kan handla om till exempel en fornlämning av något slag. Vi har till exempel ett gravfält i den riktningen bakom oss från yngre järnålder. Men vi har ju även kulturlager som är betydligt yngre än så i form av exempelvis prinsessan Estelles kulturstiftelses skulpturer som har tillkommit i parken under de senaste åren. Men tack vare trädgårdsarkeologiska undersökningar och georadar så har vi kunnat fastställa i alla fall delar av vad som faktiskt realiserades under Karl XIV Johans tid. Under de trädgårdsarkeologiska undersökningarna så har även nya delar som vi inte visste om fanns framträtt. Och ett exempel på det är stenmurar som är kallmurade, alltså murade utan något slags bruk, som omfamnar Slottskullen och som vi valde att ta fram och restaurera. Prinsessan Estelles skulpturpark kan ses som en del av en kontinuitet som sträcker sig tillbaka till 1817 när Karl Johan som kronprins köpte Rosendal. Och där ser vi ju att det är ett fint sätt att göra ett samtida avtryck men även föra den här kontinuiteten vidare in i 2000-talet. Det som gör Rosendals lustpark unik är att det är en del såklart av det kungliga gröna kulturarvet men också att det är en ren 1800-talspark som är i väldigt bevarat tillstånd och att det framförallt är skapat av 3 generationers Bernadotte. Det gör den här platsen unik och väl värt ett besök. Och vi hoppas att de här åtgärderna som vi har gjort under de här åren ska bidra till att fler upptäcker den här fantastiska miljön och platsen.